Marcus Juntan, trevligt att ni ställer upp för en intervju på svenska. Och, eh, jag skulle vilja börja med att ställa en fråga till er. Att, eh, ända sedan ni anslöt till Tappara så har ni haft fansens starka stöd bakom er och eh, ni är väldigt omtyckta eh, mellan fansen. Och, och hur kändes det att komma in i, i, i laget? Och hur tog Tappara i gemenskapen och Tapparafamiljen emot er när ni kom hit? Nej, men det, det var, vi, blev ju, vi kastades in. Från eh, ena dagen till andra så var vi här kom in i laget och så dagen efter skulle vi spela vår första match. Vi hade ju inte... Jag tror inte vi hade tänka så mycket egentligen utan det var bara ut och se vad som väntade och ute väntade 10 000, 12 000 på riktigt tror jag. Ja. Och det var helt fantastiskt att få spela. Ja, jag håller med. Det är liksom från dag ett var det full gas och man märkte att det var det fanns en stark kultur kring hockeyn här. direkt Det var bra stöd på läktaren och väldigt, väldigt kul att spela. Uh, och ja, Direkt kände man att man, man var en del av det. På läktaren märkte man ju direkt att det blir poäng för, för bägge, för bägge er i första matchen. Hur kändes det? liksom? Nej, men känslan var, det var ju såklart hur bra som helst. Det, jag tror, det går inte att få en bättre start än, än att komma in så där. Och sen få åka och klappa till publiken efter matchen och bara åka och försöka ta in allting samtidigt som direkt därpå så väntar tre matcher till den veckan. Och det är bara att fortsätta och, och försöka på något sätt hålla, hålla samma fokus och karaktär rakt igenom. Uh, ja, jag, jag håller med. Det var väldigt overkligt. Vi kom ju liksom från en situation i Sverige där vi knappt spelade och inte riktigt var, var nöjda med säsongen. Och så första matchen får både jag mål och poäng. Uh, det, man kunde inte tro att det var sant liksom. Det var... Nej, man hade tappar att tacka. Fint. Och ni fick säkert en del positiva hälsningar från Sverige också, från familjen och sådär, där, i och med att matchen hade börjat så bra. Ja, absolut. Det var ju kompisar och vänner som skrev och uh, de var ju sjukglada och... att det, att det gick så bra. Uh, mm och sa liksom bara... bara liksom Fortsätt så här. Äh, ta för er och njut. Men vad har varit hittills liksom säsongens höjdpunkt för er? CHL har ju såklart varit äh, väldigt stort. Men sen just... Jag tycker ju själva kulturen här, att det är en sån kultur och, och just att det är så mycket matcher och att du förväntas ta det varje, varje match. Jag tycker att äh, det är speciellt att få leva i det och Hela tiden eh, eh, var en sån kultur som eh, det sätter avtryck. Varje match har varit unik på det sättet. Det är vinsten och cl vinsten som ändå sätter starkast minne för mig. Jag eh, mm. gillar att vinna. Ja, det låter bra. så någonting sånt som kan vara lite olika och när ni kommer från Sverige typ, till Finland. så. Eh, Trots allt så finns det i Tappara ett flertal svenskspråkiga spelare eller såna som talar ett skandinaviskt språk. Berätta lite om, om hur ni kommunicerar i laget. Vi har ju... Jag tror vi har en grupp på sju, kanske, som ändå som pratar svenska. och sådär. Gunen, Jürgen, eh, Basi, Max, eh, vi och Granat eh, bland annat. Sen tror jag att... Eh, det är fler som... Vi har fått höra det efter. Det är fler som förstår svenska som inte säger det. Så, de förstår vad man säger och så svarar de på engelska ofta. Vi har ju vår egna lilla, lilla grupp när det, när det blir översättning och så där, men vi försöker ju snappa upp lite finska också. På, på genomgångar och sånt där, när... De är, ofta, eller de är nästan alltid på finska och då sitter vi som frågetecken. Och då hjälper Ikonen eller Pasi eller... Jörgens med, med översättning, så då sitter de och snackar svenska. Eh, och ibland så kör på engelska. Men det, det funkar vilket som och det, det är ganska skönt. Och, liksom, svenska är så lättillgängligt för oss. Man känner ju här att... Eh, alltså, man kan, man kan snacka svenska. Och med, med, alltså, med många spelare. Eh, så man gör sig förstådd och sen så, så kan ju alla snacka engelska, så att det är väl... Eh, ja det funkar. Precis. Och, eh, som en kuriosa... När ni två är på isen samtidigt kommunicerar ni med varandra på svenska eller är det på engelska? Det beror på vilka som är inne. Om eh, om är eh, inne och eh, Jurgen eller Puhakka... De, det är folk som... om matursken, kanske. Det är, då förstår alla svenska. Eh, Puhakka har lärt sig säga några meningar på svenska också. Och, så vi vet... Det beror på lite vilket som... Vi får anpassa språket efter, efter vilka vi har med oss. Coolt. Och är det någon i laget som har överraskat er med sina svenska kunskaper? Hmm. Jörgen. Och... Ja, ja. Är... Jörgens Jürgen är... och Ikonen. De, ja, de kan ju prata flytande svenska, liksom. Uh, och det är, ja, det är riktigt imponerande. Uh, du... Patu också. Patu. Vi Ah, ja, tjena, grabbar. ja. grabbar. Ja, men de... Det är det, många kan ju liksom hälsa och sånt där. Så. När man kommer in på morgonen så ser man ju 'huvu men alla, alla finnar snackar ju svenska med oss då. är liksom. säger 'god morgon, god morgon, tjenare pojkar'. Om vi går över och liksom, tar några frågor gällande... Ni är ju bröder och det här är ju en unik situation och en häftig situation för hela gemenskapen. Att vi har faktiskt uh, på bröder här på plats. Uh... Om ni skulle lite beskriva varandra, uh, om vi börjar med dig till exempel, maka, Hur skulle du beskriva Jonathan? Hur den spelare kommer Jonathan vara nu framöver, till slutet av säsongen? Vad kommer vi se? Uh, ja, vi kommer nog se uh, en uh, forward som uh, kommer vara jobbig att möta. Uh, han kommer ha hög fart på skridskorna, tacklas mycket. Uh, men sen också göra de där passningarna som är väldigt avgörande. Så, uh, Ja, den som kommer jag jobba hårt, offra sig för laget eh, och vara var liksom ett offensivt hot. Liksom. Får, vi, får vi en spelvändning så vet man att då, då kommer man sätta fart och förhoppningsvis kommer vi fortsätta hitta passningar till mig. Uh. Eh, Mäk eh, kommer se eh, någon som ja, förhoppningsvis fortsätter att sätta pucken i, när han får en eh, fint i slottet. Vi kommer att se en eh, stabil center som, eh, som tar ansvar. och Sen hoppas jag att vi också ser en lite mer eh, aggressiv märk som smäller på lite mer. också. Men det tror jag. Det är helt säker på. Och hur är det med att spela med sin bror i samma klubb? Hur känns det? Det känns såklart eh, bra. Eh, det är ju, vi har ju spelat största delen av våra karriärer tillsammans. Eh, och det är alltid... Då har vi... Vi har alltid en... En sorts trygghet. Och det är alltid bra. Vi kan alltid prata med varandra. Vi blir, blir lite som varandras eh, stöttepelar om man säger så. Eh, genom alla olika tider. Om det, om det går bra i, så kan man dämpa varandra lite och säga er, här går det mindre bra, så kan vi lyfta varandra. Eh, så det är viktigt. Det är viktigt för oss. Ja, det, jag håller med. Det är superkul. Och det, är, men det, det känns som att vi ändå pushar varandra. Vi har alltid gjort det eh, till att bli bättre. Och just när man känner varandra så bra så det är ju den enda jag känner att jag kan vara riktigt rak och ärlig mot. Eh, alltså i... Utan att den tar illa upp liksom. Man vet att <laughs> man säger det för andra's bästa. Så det, att... Det är ju det är inte alltid vi kommer in och... Eller kommer till båset och säger något fint till varandra. Det är rätt ofta vi... Ja, det är ofta man eh, ge varandra... Alltså, hugger riktigt hårt ja. mot varandra nu. Uh, hur är det med... Berätta för våra, våra åskådare om brorsans dolda talang. Mac, oh. eh, han har pianot. Nämen. Jo, men Du kan ju inte säga att det är en dold talang. Jo, jag det är kan ge några få, få låtar på piano. Gitarr. Nej, <laughs> han, vill bara, han säger pianot, ju jag ska säga, gitarren. Han, han köpte en gitarr för några månader sedan, så han sitter håller på med den hela tiden. Men... Han är bra på att laga mat, han är inte... Du, visst. <laughs> men Jag, jag vet inte. Ja, Men Mackan Det är väl mycket var som har Väldigt smart i skolan, var, Ja, men Det var ju du med, så att... <laughs> <laughs> väldigt duktig fiskare, då? Ja, men det Det vet jag inte om jag är. <laughs> Nej, men väldigt äh... mycket fiskegrejer, då? Ja, men det, det har jag. Uh... Om ni skulle få välja en egen låt åt er själva som ni gärna önskar att DJn skulle spela när ni hoppar på isen när det är en tuff situation i matchen. Vad är er momentum uh, uh, Jag skulle nog välja någon, någon Rammstein-låt. Uh, kanske den vi åker ut till, Utan en Deutschland. Ja, jag gillar ju jag gillar också Rammstein. Men uh, jag tycker det är skönt gung i cha cha också. <laughs> Och det är bra? Vi får kika en hälsning till dj. Ja, det ta ita. Precis. Jag hörde lite rykten om att ni gillar att bada bastu och doppa i isvak. Vem är det av er två som doppar först? ja Det är väl jag. Nej, du gör det gör inte. Isvaken? Ja, du jag är inte jag, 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 jag sitter, jag jag sitter kvar liksom. längre i bastun. Du? Du doppar ju först i isvaken, sa Nej, men, ja, men det känns som att Jonte inte... Alltså, han, han har inte fattat bastu i sak. Han kör bastun hemma. Eh, och jag åker iväg och kör bastu i sak. Så det blev väl jag oavsett. Men vem känns bastu liksom med? Det här är min grej. Ja, men det känns som att det är jag. Ja, ja... Jag får ge den till Mackan. Han är... Han har blivit mer, mer och mer finsk sen vi kom hit. Så senast när vi var ute på bastun så såg jag honom sitta högst upp med med en finsk bastuhatt, och så satt han där och tittade bara rakt fram. <laughs> Det gäller att Det låter väldigt och traditionellt och fint. Ja, är väldigt, ja, ja. väldigt bra grabbar. Ja, inte, väldigt ett ord, inte ett ord så. Nej, Exakt. Väldigt fint. Bra. Uh, uh, ni har grabbar en fri, fri dag idag. Uh, vad händer under en, en, en fri dag som ni har? Va, vad tycker ni om att tillbringa tiden med? Ja, jag, jag tycker såklart om att tillbringa, tillbringa mycket tid med min eh, flickvän och min hund. Då. Så nu i eftermiddag, vi ska till eh, hundsimhallen. Eh, <laughs> så ska han, få, han ska få simma så han blir trött och fin. Men det är också vi båda, vi gillar att hitta på saker och alla former av aktiviteter är uppskattat. Jag har ingen hund eller flickvän så jag gillar att <laughs> Jag får ju hitta på egna <laughs> grejer liksom. Men eh, det blir mycket. Det blir nog en bastu idag med skulle jag säga. Eh, och annars är vi bara, typ, tar det bara att ta lugnt och kolla serier. Mm. Eh, Kanske gå och ta en kaffe eller något med en kompis. Sen om Tappara-gemenskapen. I, I Finland så är Tappara känd för sin ganska krävande och till och med hårda arbetskultur. Men här, här jobbar man hårt verkligen för att, för att nå sina drömmar. Och det finns liksom en nästan maskinlik approach till hockey. Men hur skulle ni beskriva Tapparas kultur? Ja, men, som, du, som du beskriver mycket, att det är hög förväntan på laget stor förväntan på att vi ska vinna. Väldigt dedikerat till hockeyn och väldigt fin supporterkultur där du känner, du känner att du är uppskattad när du ställer dig på isen med tappar tror tröja. Just det här maskin, som maskinlig kultur också. Det är, det är något som vi tycker är väldigt bra och vi uppskattar det. utan ja det är så vi vill ha det där vi, där vi spelar. Mm. Nej, jag håller med. Det är, det är en fin kultur, den här arbetarkulturen. Och det är någonting liksom vi har fått känna på även i Sverige. Och det är väl den kulturen man känner sig mest hemma i. Och sen här i organisationen så är det väldigt professionellt. Man förväntas, liksom, det förväntas värma upp innan träning, köra fys Ja, du förväntas värma upp innan träning, göra ditt fysprogram träna hårt på isen, liksom, inte, inte bara låta en träning passera och efteråt så är det, ja, då förväntas du ta hand om kroppen. Så att det, det är väldigt mycket rakt fram och mycket förväntas men du blir också belönad i att uh, du vinner matcher och det uppskattas av fansen och uh, ja, allihopa. Det låter bra har egentligen att göra med min följdfråga. att Tappara har blivit en, man kan väl säga en europeisk storklubb nu de senaste tio åren. Och hur känns det för er att vara en del av en sådan kultur och kanske framför allt, vad, vad har Tappara börjat betyda för er? Men det, det är stort och vi, vi är jättestolta att, att få bära eh, Tapparas färger. Och det som du säger, så det känns och är en europeisk storklubb. Och liksom varje, varje dag du får dra på dig tappar adressen så är det, så är det något unikt. Mm. Nej, jag håller med. Det är, det är väldigt ärofyllt att få spela här. Och, nej, det, är, det är någonting som vi är jättetacksamma över att vi har fått chansen att göra. Det är, nu i efterhand när man tänker på det så är det lite, det känns det lite orimligt att vi kom från en så dålig situation som vi hade och så kom till ett så pass bra som tappar är. Så att nej, det är... Otroligt tacksamma. Ja, väldigt... Verkligen tacksamma. Uh, och sen en, en sista fråga innan vi har en sista fas av intervjun. Så och orange alltså de blåa orangea Tapparas fanclub. Uh, har jobbat jättehårt och fint under året och, och, och gett sitt stöd åt laget. Egentligen konstant om man ser det på läktaren hur, hur mängden fans, de bara ökar hela tiden successivt mot våren. Hur känns det för er när, det, när de hejar på er, på sätt och vis på finska, men som samtidigt så är de där med er. Liksom de hejar på er namn när ni gör mål. Och, och, har ni några speciella önskemål eller, eller hälsningar till fansen i, i, på läktaren? Ja, det är bara att fortsätta med det ni gör. Ja. Ja, de, är, de är jättebra. Vi var, ju, vi var ju så sjukt förvånade första matchen när vi kom. Uh, och, och vi gjorde mål och så hör man liksom att de börjar på Davidsson. Uh, jag tänkte kan hon våra namn redan liksom? Uh, så att, nej, det är, man känner att det är, det är gott stöd från läktaren. Uh, ja, det, är, det, är det är superbra, jättekul. Jag säger fem stycken ord en, en gång och så får ni säga hur och vad ni associerar. Vad är det första som ni kommer att tänka på när ni hör uh, ordet? Uh, Stockholm. <laughs> Hemma. Nokia Arena. Den Orange och blått. Finsk mästerskap? Jag, jag tänkte direkt på bastun. <laughs> Bastumästerskapet. Nej, <laughs> ja, jag tänkte på ligavinst. Ja. Life is life. Äh, Målåt. Ja. ja. Jo, jo äh, som Mackan. Sist, sist men inte minst, Christian Kuusel. Kung. Ja, en legend.